Sist ni såg oss var det vinter och då var vi ute med Sebastian och hämtade ved. Vi lastade på det på släden, drog det till sågverket och lastade av det. Nu är det sommar och vi har fått tillbaka vårt ok till 2 oxar. Och så stängen har blivit bredare så vilket de passar på oxarna, men själva oket, vi måste snickra på det lite grann för att det ska passa, för att det har blivit olika vinklar på stängerna. Så det är det jag håller på med just nu. Och ni kommer se skillnad på oxarna för de har fått nosring nu också. Det blev väldigt mycket enklare. Det var väldigt svårt tidigare faktiskt med att träna oxarna utan nosring. Det såg väldigt fint ut på bild när det filmades, men det var mycket som hände bakom kameran. Det var väldigt, väldigt svårt ibland. Och sen hittade jag en gammal vagn som låg inne i ladan. En vagn för en oxe. Så jag testade att köra lite med Sebastian. Jag har gjort det tidigare också med Drova, men jag provade igen själv och det var fint. Han var jätteduktig och det var kul att åka vagn. Sen håller vi på och bygger om den gamla vagnen som man drar med 2 oxar. Och vi hade besök från Lettland, Jashoda Vatsala och hans fru och hans son. Han har varit här och jobbat på gästhuset och han hade kämpat väldigt, väldigt hårt. Han var väldigt, väldigt trött, men trots det så lovade han att hjälpa oss med att bygga om oxkärran. Så han stod här inne i det sista precis innan de skulle åka och kämpade med kärran. Och hans son Nila Madhava stod bredvid och var lite som en coach eller sådär. Chantade Hare Krishna och sjöng lite för pappan. Liksom. Det har blivit väldigt fint nu. Då finns det 2 stora säten på. Vi ska sätta in en till i mitten också. Men det kommer snart. Vi ska också fixa dit sista däcket. Vi letar efter rätt sorts bult. För det är gamla bultar så det är svårt att hitta dem som är likadana. Så sen jag började träna oxarna så har jag märkt att mitt förhållande till oxarna har blivit mer och mer kärleksfullt. Och speciellt med Bima, måste jag säga. För att jag började väldigt tidigt med honom när jag kom. Direkt så sa Malja, som hade hand lite om korna, hon sa att han behöver tränas för han var inte fullvuxen ännu. Så det var en väldigt bra tid att träna honom. Så jag började genom att mata honom och först fick jag inte ens komma fram till honom. Och han ville inte ens liksom se mig, så att kan man säga. Han var väldigt skygg. Men jag gick fram med mat och lyckades mata honom. Och samtidigt som jag matade honom så började jag klappa honom. Och då märkte han att det var skönt att bli klappad, så då klappade jag mer. Och med tiden så, försökte göra det varje dag. Så med tiden så ökade förhållandet och han litade mer och mer på mig. Och nu så har det blivit ett ganska djupt förhållande, kan jag väl säga. Man känner ändå att han har tillit till mig och jag har tillit till honom också. Så det är väldigt speciellt faktiskt. Det är svårt att förklara, men jag tror folk kan relatera till det om de har husdjur till exempel. Men det är speciellt om man gör någonting praktiskt som innebär att båda måste ge och ta, så att säga. Man ger till den andra och den får från mig, så att säga. Så jag tror att det blir lite djupare på det sättet. Så det är något jag uppskattar. Det är därför jag håller på med oxträningen faktiskt. Det är inte just det praktiska att få jobbet gjort som är intressant för mig, utan det är det här att relationen till oxarna, det är det som jag får mest utav faktiskt. Så är det.